och välkommen till ännu ett program av Rapportfloden. Vi har fått se en hel del svenska storbolag komma med något blandade rapporter, ska jag väl vilja säga. Idag ska vi titta lite närmare på telekomjätten Ericsson, Boliden, SSAB och amerikanska Apple. Och till min hjälp så har jag Martin Nilsson, telekom- och teknikexpert får man väl kalla dig. Och vi har Fredrik Agard, stål och gruva är din specialitet. Er samlade bild av rapportläget hittills, kort. Så här långt så skulle jag säga att den har varit bättre än väntat, framförallt då inom verkstadsindustrin. Nej, men det har varit en ganska blandad kompott. Verkstad har varit väldigt mycket bättre, det har vi sett i börskurserna på många verkstadsbolag. Medan till exempel Ericsson och telekombolag har kommit med relativt svaga rapporter. Så det har varit, som du säger själv, en ganska blandad rapportperiod hittills. Mm. Om vi börjar just med Ericsson, då kom ju med en rapport som var rätt hygglig. Men då var det ju en stor peng där som kom från försäljningen från Sony Ericsson. Precis, Ericsson har lite av en tradition med rätt svåra rapporter och ser igenom mycket engångsfaktorer som ligger emellan. Och när vi analytiker efter en timme hade sorterat bort alla dem så var rapporten faktiskt en hel del sämre än förväntat. Och detta trots att Ericsson hade gått väldigt bra i Nordamerika, vilket är en av deras kärnmarknader. De har en väldigt, väldigt bra lönsamhet. Så det som du såg också kanske lite på börskursen, att den ökade första dagen och sen så föll den lite. Och det var väldigt mycket när vi analytiker hade sett att det borde egentligen ha varit en starkare rapport med tanke på att det var så stark exponering i Nordamerika. Vad är det du främst var missnöjd med då? Nej, men det är nog egentligen avsaknaden av tillväxt. Det här bolaget har egentligen inte växt de senaste 5-6 åren i bjärt kontrast till de flesta andra svenska exportbolag. De fortsätter ha väldigt svårt att få igång försäljningstillväxten. Och samtidigt så börjar marginalen att bli relativt svag och den fallit väldigt kraftigt mot i fjol. Men vad tror du Ericsson skulle kunna göra då för att få fart på det? Ja, det är en bra fråga. Vi tror nog i grund och botten är väldigt svårt att få tillväxt i den industrin där Ericsson befinner sig. Så att deras tillväxt kommer att snart drivas av uppköp av andra konkurrenter till exempel. Så vi kommer aldrig få se Ericsson i de forna stora dagarna? Nej, det törs jag säga. Vad fokuserar de? Vad skulle du säga är deras viktigaste fokus just nu? Nej, men fokus just nu tror jag nog är väldigt mycket relativt tråkigt för dem och ge det som svar. Men det handlar väldigt mycket om att reducera kostnaderna. Mm. Man genomför besparingsprogram till exempel för att dimensionera kostnaderna lite mer till den sämre försäljning som man har i år jämfört med i fjol. Mm. Ett annat bolag som har kommit med siffror är ju, som har rätt ordentlig försäljning, är ju Apple, amerikanska jättebolaget. Ett spontant omdöme om den rapporten. Nej, men det är ju nu var ju rapporten lite bättre än förväntat. Man har ju vant sig att Apple har slagit med hästlängder, men man kan ju bara se på sådana saker som att med vinsten som Apple tjänar på ett enda kvartal kan man köpa hela Nokia. Så magnituden i deras omsättning och vinst nu är ju, som du säger, helt enorm. Det är världens största bolag nu i marknadsvärlden. Mm. Det sägs att Stockholm är världens iPhone-tätaste stad. Och vi har varit ute här i huvudstaden för att se vilken mobil de använder. Jag har en iPhone 4. En HTC Desire på jobbet och sen en Nokia privat. Jag har en iPhone 4. En iPhone. Jag kommer inte ihåg. En iPhone 4S. För att man har mycket funktioner. En iPhone. Jag har en iPhone. Ja, det är en iPhone och jag tycker den funkar bra. Samsung och iPhone. Jag har en iPhone för att jag kan kolla allt från banken till att bara gå in och surfa på den. Ja, det verkar vara iPhone som många har i sin ficka. Vad kan man dra för slutsatser av det? Nej, men jag tror nog delvis som du säger att Stockholm är nog kanske en av de mer iPhone-täta länderna eller städerna i världen. Hongkong tror jag brukar säga som den som kanske ligger nummer ett. Oslo och Zürich är två andra städer. Men det är ju egentligen en helt fantastisk saga. iPhonen kom ju för 5 år sedan. Och nu säljer de 35 miljoner iPhones per kvartal. Ja, men det kan man sätta i perspektiv med att hela deras iPhone-verksamheten för Apple omsätter 100 miljarder dollar per år. Hur viktig är iPaden?
iPaden omsätter ungefär hälften av det. För att sätta det i perspektiv, man säljer ungefär 10-12 miljoner iPads per kvartal. Så att det är fortfarande att man säljer betydligt mindre iPads, men det är också en produkt som inte fanns. Skulle man leka med tanken att iPaden skulle vara ett separat bolag, skulle det bolaget ha mer omsättning än det största bolaget på Stockholmsbörsen? Det skulle bara iPad-omsättningen för Apple är större än Ericsson och Volvos omsättning tillsammans. Och det är en produkt som inte fanns för 3 år sedan. Nej, men det säger väl just att konsumenten runt omkring i världen är villiga att betala för innovation och för produkter som man uppskattar och som är enkla att använda. Finns det någon risk att marknaden blir mättad? Nej, fortfarande så kan man se om Apple i år säljer 130-140 miljoner iPhone så är det 10% av den totala marknaden från biltelefoner i världen. Så att det är fortfarande att de är på en relativt liten del av totalmarknaden. Så vad tror du om Apples framgångssaga då? Har vi några kapitel kvar? Vi har några kapitel kvar, men samtidigt så blir det svårare och svårare för dem att växa. Det man ska komma ihåg är att de säljer förvisso bara 10% av... De säljer 1 av 10 mobiltelefoner, men deras mobiltelefoner kostar å andra sidan 5-6 gånger mer än snitttelefonen. Så det är klart att det är en stor del av telefonkonsumtionen som de inte ens adresserar för att de har alldeles för höga priser på sina produkter. Så att det är nog lite förenklat att tro att alla ska ha en iPhone, men vi tror nog inte att de kommer att växa med den takten de har gjort, men det finns ju goda tillväxtmöjligheter fortfarande. Till exempel nu pratar man att de ska komma med en TV. Det är ett område de inte finns idag, så att de lägger hela tiden på nya produkter för att skapa mer tillväxt. Mm. Hur ser det annars ut på mobiltoppen? På mobiltoppen hände något unikt det här kvartalet och Samsung passerade Nokia som världens största mobiltelefontillverkare. Apple är ju störst om man ser till omsättning. Samsung är näst störst sett i omsättning och störst i volym. För Samsung gör också väldigt mycket billiga telefoner som Apple då inte gör. Så att nu så är det att Samsung och Apple tillsammans, de har över 90% av all vinst i hela handsetmarknaden. Så att det är, från att ha varit en marknad som var väldigt dominerad i Norden med bolag som Ericsson och Nokia, så är den här marknaden nu dominerad från Kalifornien och Seoul i Sydkorea. Okej. Ett annat bolag som är rapportaktuellt är SSAB som kom med rapport i fredags. SSAB är ett bolag med en anrik historia. SSAB har sina rötter i Grängesbergsbolaget, Sveriges viktigaste industriföretag under 1900-talets första hälft. Då var det gruvor, shipping, stålverk och järnvägar. Efter stålkrisen på 1970-talet skapades SSAB när de förlusttyngda resterna av Grängesbergsbolaget slog samman med Stora Kopparberg och Norrbottens järnverk. Idag är bolaget specialiserat på stålplåt. 90% av grovplåten från SSAB i Oxelösund går på export och Tyskland är den största marknaden. En dryg tredjedel av tillverkningen är höghållfast stål, en siffra man vill öka till 50% fram till 2015. Ja, Fredrik, SSAB slår förväntningarna. Vad har du för kommentar till det? Nej, det gjorde de, och det är framförallt hänförligt till att de säljer högre andel höghållfast stål i det här kvartalet än vad som var väntat. Den amerikanska verksamheten gick lite bättre än väntat, och där är tonnaget högt. De går på nästan fullt kapacitetsutnyttjande i den amerikanska verksamheten, medan volymerna i Europa är lite lägre än väntat och även då lägre än förra året. Så volymåterhämtningen i Europa har inte återkommit än. Men andelen höghållfast stål som de säljer är högre, och det betingar då ett högre pris, vilket gör att de tjänar mer pengar. Mm. Stålindustrin i Europa går på överkapacitet. Är det här någonting som kan komma att påverka SSAB, tror du? Det påverkar SSAB redan idag. Stålindustrin i Europa går för närvarande på ungefär 80% kapacitet av sitt fulla kapacitetsutnyttjande. Och vad det innebär i nuläget är att stålbolagen har ganska svårt att höja sina marginaler. Generellt sett för standardstål i Europa på den europeiska marknaden, eftersom slutkundsmarknaden är för svag. SSAB gör ju ett stål som är väldigt slitstarkt. Vad är det som gör dem så speciella egentligen? SSAB har en lång tradition och har varit tidigt ute på att utveckla höghållfast stål och kylt stål som är mer slitstarkt, och de har en lång tradition av att göra det.
Och det är väl deras, så att säga, deras nisch snarare än att integrera mot gruvor. De lämnade ju gruvbranschen för ett 20-tal år sedan när gruvorna inte var lönsamma längre och valde då att integrera framåt och har valt att utveckla stål. Så att det är en tradition de har. De har ledande utvecklare och forskare på höghållfast stål. Och hur står man sig i sin nisch då? Man står sig bra. Man konkurrerar på en relativt liten del av den totala stålmarknaden och där är man väl konkurrenskraftig skulle jag säga. Och de har som ambition då att öka sin andel höghållfast stål framöver. Tar man bra betalt för sina produkter? Det man pratar om nisch och höghållfast, så nisch är en väldigt vid definition. Och påslaget brukar sägas ligga någonstans mellan 25% och upp till 3 gånger ett standardstål. Så det beror lite grann på användningsområde och hur mycket utveckling som behöver komma till. Då. Men om man jämför med andra bolag? Generellt sett så tar de ganska bra betalt för de högre delarna av nischsegmentet. Så att säga. Däremot så har de haft svårt att tjäna pengar på totalen därför att deras standardstål inte är något bättre än någon annans. Mm. Tror du att det här kommer att påverka jobben till exempel? Nej, jag tror att SSAB i Sverige kommer väl att försöka effektivisera då. De har ett effektiviseringsprogram som pågår just nu för att komma ner i fast kostnadsmassa för att ha en bättre hävstång då i produktion. Däremot så är det nog för tidigt att säga att de skulle vara de som stänger ner kapacitet i den europeiska stålindustrin. Där tror jag att de är för konkurrenskraftiga med sina nischprodukter. Mm. Så om du skulle blicka lite framåt då, vad tror du om SSAB? Jag tror att stålindustrin kommer att leva med överkapaciteten under en överskådlig framtid. Det är en väldigt fragmenterad industri där ArcelorMittal som är störst i världen har knappt 10% av totala marknaden. Det finns ingen industriledare som kommer ta ansvar för att stänga ner kapacitet, så överkapaciteten kommer med all sannolikhet att fortsätta och plåga både europeiska och amerikanska stålverk. Och det ser man även i Kina att stålkapaciteten är för hög. De som tjänar pengar är gruvorna i näringskedjan, framförallt järnmalmsgruvorna då. Sen tror jag att SSAB har ett försprång. De har ju som ambition att öka sin nischkapacitet till 50% år 2015, vilket innebär att de kommer att öka sin andel högmarginalprodukter i den här miljön och det kommer då att gynna dem. Mm. Vilken är deras viktigaste marknad? Bara kort. De säljer till norra Europa och till amerikanska marknaden. De förvärvade ju IPSCOs platta verksamhet i USA. Hur har det gått där? Den verksamheten går bra. De går på full kapacitetsutnyttjande och de säljer allt stål som de producerar och kan producera i USA för närvarande. Sen är de då skrotbaserade i USA så de har inte mismatchen som den europeiska verksamheten har. Skrotbaserade, det låter ju märkligt. Ja, normalt är det väl så att den större delen av den globala stålindustrin producerar från järnmalm. Och järnmalmskontrakten löper allt ifrån då kvartalsvis till upp till ett år. Vilket gör att du har en kostnadsmassa då som är fixerad medan stålpriset rör sig. Vilket då skapar problem för många av stålbolagen. Och i den amerikanska verksamheten så köper de skrot ungefär i samma takt som de säljer stål. Vilket innebär att de matchar sin kostnadsmassa. Mm. Sen är de då mer flexibla i sin kostnadsstruktur i USA. Vilket gör att de har lättare att tjäna pengar. Så den amerikanska verksamheten är det som går bra i SSAB. Och Europa är väl det som plågas lite grann av överkapacitet och för höga kostnader. Mm. Ja, om SSAB är ett bolag som sysslar med förädlad råvara så skulle man kunna säga att Boliden är ett bolag som tjänar pengar på själva råvaran. Boliden, det är guld. Bolaget föddes när man hittade guld i Boliden 1924. Efter några år med huvudkontoret i Kanada så flyttade Boliden åter till Sverige 2001. Och företaget har tjänat pengar under de senaste årens råvarurally. En ny gruva i Kankberg och ökad brytning i Garpenberg är stora investeringar, liksom ett återvinningsverk för elektronikskrot i Rönnskär. Huvudprodukterna är guld, silver och bly. Och i den nya gruvan i Kankberg ska man också utvinna den sällsynta jordartsmetallen tellur. Mm. Boliden rapporterar här nu. Vad tror du att vi kommer få se i rapporten? Det kommer vara en relativt stark rapport. Råvarupriserna har varit höga, framförallt kopparpriset har varit högt i första kvartalet i år. Så där kommer vi att se en ganska stark intjäning. Sen är det ju alltid en fråga om hur de har producerat och vilka halter de har fått upp ur gruvorna i kvartalet. Och det svänger ju naturligt då. Så där kan man få se en del svängningar sedvanligt. Vad tror du då? Där har vi ingen annan uppfattning att vi tittar på snitthalten över tiden och så blir vi överraskade om det avviker. Och det är väl egentligen det enda sättet att göra det på.
Jag tror att fokus i rapporten framåtblickande kommer att vara nyheter om expansionen i Rönnskärsverken där man har byggt ut elektronikskrotåtervinningen där man producerar koppar från elektronikskrot. Och då har, den går igång i andra kvartalet i år och där kommer Boliden då bli världsledande inom återvinning av just elektronikskrot. Och det är en ganska viktig investering för Rönnskärsverken. Det skapar en väldigt mycket bättre lönsamhet i den verksamheten. Mm. Bara kort, hur får Boliden fart på sina tillväxt i tillgångarna? Gruvor har ju det problemet att man gräver upp sin tillgångsmassa och utmaningen ligger i att ersätta den hela tiden. Dels så har du en stor investering i Aitik som har gjorts där expansionen då börjar och nå sitt slut. Och 2014 så når de full kapacitet där. Och sen har du en ganska stor expansion i Garpenberg, zinkgruvan, där man förlänger livslängden på den gruvan och även ökar uttaget. Sen pågår det då ständigt gruvnära prospektering. Alltså man borrar i närheten av de befintliga gruvorna. Och förra året spenderade Boliden 300 miljoner kronor ungefär på att leta nya mineraler och tillgångar i anslutning till det de har idag. Mm. Ja, det är bra. Nästa vecka så kommer vi att prata om lite mer konsumtionsbaserade bolag som H&M, vi har Swedish Match, Bilia och Axfood. Lite kort, vad är ert omdöme där? Vad tror ni? Nej, men det verkar väl generellt som att den svenska konsumenten och svenska konsumtionen börjar stärkas från det vi har sett tidigare under året. Så att, vi är nog relativt hoppfulla för de bolag som är väldigt konsumtionsnära då, av de typen de bolag du nämnde. Så att det borde se ganska bra och starkt ut från bolagen. Bra. Tack så mycket för att ni var med oss och tack för att ni har tittat. Vi sätter punkt här. Nästa gång så ska vi då prata om H&M, Oriflame, Axfood, Bilia och Swedish Match. Vi ses då!